vi kör på det. Jag har gjort lite liksom... Du vet, och jag var så stressad att jag såg att jag skulle göra det. Till idag så har vi läst Josas bok och det är hennes syster Maries berättelse. Josas bok, min berättelse. Skriven av Marie Nilsson. I boken som Marie lovade Josefin att skriva alldeles innan hon gick bort, bara 46 år gammal, skriver hon om systerskap och konstnärskap, glädje, sorg och kärleken till livet och scenen. Men hörni, jag tänker också jag är super. Men Anna, vad har du gjort för något? Hallå, jag har läst alltså, vi har ju läst en ganska tung bok. Ja. Eller lyssnat på många av oss. Josas bok, ja. Och den är ju inte munter, va? Nej. Den är väldigt, men väldigt vacker. Men den har sina ljusglimtar. Mm. Ja, och den är så varm. Vacker. Den är så vacker. Men. Vi behöver tröstmat, så jag har gjort halloumi-gryta. Halloumi-pasta med mig. Mm. Har jag gjort, Julia. Halloumi-pasta. Sallad har ni andra gjort. Och jag har inte gjort den så ofta, så jag hoppas att den är okej. Okay. Jag tror att den var jättegod. Och dukningen, återigen Lottie. My God, vad fint det är. Dukning. Ja. Och så värmande. Ja. Eller hur? Ja, det ska vara kärlekshyll. Mm. Exakt. Ja, det är ju systerskap mycket i den här boken också. Väldigt mycket. Och det, jag har ju tre systrar. Ja. Och systerskap är så viktigt. Vi har ju systerskap. Verkligen. Vi har ju systerskap. Ja, i gruppen. Och det är det vi vill att andra kvinnor kanske ska få. Och män. Inspiration. Fast blir det systerskap om det är män då? Ja. Syskonskap. Vi gör sina kvinnliga sidor. Men systerskap låter ju mjukare än broderskap. Det kan man ha syskonskap. Men jag bara säger, ni är mina, jag har ju ingen syster. Brödraskap och heders... Ja, det är det jag vill komma till. Att ni är mina systrar. Och utan er så skulle mitt liv vara otroligt mycket tråkigare. Och fattigare. Och... Nej, fy. Men deras systerskap. Mm. Ibland när jag läste, lyssnade på boken så kände jag, är det verkligen hälsosamt? För att de var så... Menar du som Marie drog Rosa? Ner, ja, det var nästan som de drog ner varandra. Kan det bli så mellan syskon kanske också? Ja, känns det, precis. Att det är liksom... Det är ju inte så lätta relationer alltid. Nej, det är det inte. Jag menar, jag är ingen syster, men jag, för det är som vilket syskon som helst. Mm. Så är det ju, jag har en bror. Mm. Vi bråkade jättemycket när jag växte upp. Mm. Men som, det också beror på vilken familj. Men som de här, hon berättar ju i boken att föräldrarna, deras relation skvätte över på dem. Att de blev tajta också utifrån den aspekten. Så att jag menar, det där är ju så olika. Mm. Mm. Anna, var den god? Vilken tur! Galet gott. Det är inte alltid gott. Det är nästan tur. Jo, det är sant. Det var gott. Övning är färdigt. Halloumi-pasta. Nej. Vårt syskonskap i grupp... Har du känt det, Julia, att vi har syskonskap i grupp? Ja, det har... Ja, lite grann. Nej. Hej du. Men jag har inte heller någon syster. Alltså inte någon fysisk. Har du saknat det? Mm, nej, för jag har alltid haft liksom, alltså jag tror man, det man inte har, det hittar man liksom något, man hittar, stoppar in andra i de här, som jag har haft massa. Man skapar sina systrar. Ja, jag tror det faktiskt. Mm. Ja, det kan... Och även här, alltså på olika sätt så har du, hittar man vad är ett syskonskap då, om vi ska definiera det? Och det är stöd och det är ändå en trygghet, en enorm trygghet. Det är någon som också delar, tänker jag, det här som man ibland inte tror att man har varit med om ibland, sin uppväxt eller människor som har funnits och som har försvunnit, som har delat med sina syskon att såhär, ja den fanns. Mm. Ja, vår mormor var så där. Just det, gammelfarmor satt ute i bilen för att hon var rädd för oss. Allt det här liksom. Va? Vänta, ja, men vi hade en gammel med det, alltså det var vår gammelfarmor. Hon hade en bil stående på tomten uppe hos vår
mormor. Mm. Bara för att hon skulle kunna sitta i den när det är oska. För hon var så rädd för oska. Mm. Och så att hon är kritvitt hos oss. Så när man åkte upp till mormor som bodde i huset vid skogen. Mm. Så liksom, om man kom där, du vet, det är oska och blixtra. Och av ljuset i blixtra så såg man en vithårig kvinna som satt i den här bilen som stod där. Bara, precis, men vi visste ju, det är gammal farmor sitter där för att hon är rädd. Men hon såg ut som en där snackar om häxa. Man bara, gud! Och typ med kompisar dit så blev de livrädda liksom. Mm. Så det tycker jag, syskon, det är verkligen så här. Vi skulle ha vår runda, Hanna. Ja. Ska du starta den? Ska jag starta? Ja. Okej, det bästa... nu ska jag tänka efter här. Är halloumi-pasta? Ja, faktiskt. Det är jag verkligen benägen att hålla med. Gud, jag hade ju tänkt... Kan inte någon annan börja? Jag kan börja. Jag har i och för sig inte tänkt ut något. Men jag kan säga nu när jag sitter här, det bästa är att träffa er. Mm. Alltså, vad jag älskar att träffa er. Det är någonting som vi längtar alla. Och nu har vi ju träffat så här och inte i vår andra grupp. Och det hoppas jag att vi kan göra allihopa snart. För att vi har ju ett behov av att umgås också på det sättet. Mm. Och det sämsta är väl då... Jag vet inte... Inget. Allt bra. Lottie. Jag börjar med det sämsta. Och det sämsta var i morse när min bil inte... Jag körde min son till skolan, stannade bilen och sen fick jag inte i driven. Och det slutade med att jag fick ringa bärgningsbil, åka och hyra bil och så. Så det var lite mäckigt. Men det positiva var att jag hade en jättegullig bärgare, Ullis, som jag inte träffat. Men hon är väldigt gullig och positiv och hjälpte till jättemycket. Och att jag liksom faktiskt stod ganska bra till när den gick sönder. För det är ganska besvärligt om man står i vägen och det inte går att flytta på den. Så jag stod liksom lite parkerad och min son kom i tid till skolan. Men sen är bilen på verkstaden nu. Men så det var bra att han kom i tid. Så det var bra. Och sen måste jag säga, vad här. Det är ju faktiskt... Ja. Det är så skönt. Mm. Ja, bara kom in här så ännu bättre än jag. Att det är så här. Det bästa är också Lottis dukning. Ja. Julia heter du. Jag heter Julia. Du där. Drott och du gör mitt års sämsta. Jag har inget riktigt sämsta idag. Jo, men mitt sämsta är att jag har väldigt mycket jobb. Jag har inte så mycket fritid. Jag längtar lite efter att få spendera en dag i soffan. Men jag är tacksam att jag har mycket att göra. Mm. Mm. Så den är dubbel. Mitt bästa, förutom att få vara i er fantastiska energi och få dela mitt liv med er, det är ju absolut bästa, så blev jag överraskad idag när jag läste in en ljudbok. Kom. Stefan Sauk bara, Julia, alltså, jag har samlat dig. Jag blev så förvånad och så glad. Jag var så hungrig. Det var också en bästa. Jag fick en semla av Stefan Sauk idag. Oj. Omtänksamhet. Sådär. Ja, det är inte alla som får det. Nej. Det är nog verkligen. Bra, bästa. Yay. Det bästa... En av de bästa grejerna var att jag var häromdagen... Jag går ju väldigt sällan på teater fast jag är skådis. Men jag gick iväg till Stadsteatern och såg två älskade kollegor, Frida Hallgren... Och Sofia Ledarp och några andra i den här Hilma, om Hilma av Klint. Och det var så vackert, så fint. De var så jävla bra. Jag blev så rörd av att se liksom min egen generation skådespelerskor lysa och vara så fantastiska. Och det sämsta är... Alltså jag inte får äta Anna Lindmarkers mat varje dag. Ja. Alltså det här var så gott, Anna. Det skulle lika gärna kunna vara ditt bästa. Ja. Jag lovar dig. Nej, men det här var så gott. Supergott. Ja, men då har jag mina nu då. Jag börjar med mitt sämsta. Det är att jag insåg idag att det liksom har gått månader- där jag inte har varit på gymmet en enda gång. Och jag har ett kort. Det är som slänger pengar i sjön. Men det ska bli ändring på det. Men det är mitt sämsta. Jag vet, men det är ändå mitt sämsta. Så här, vad är för fel? Varför har jag det där kortet? Liksom? Men jag har det ju för att jag någonstans tror att jag ska börja. Så här. Men jag har slängt väldigt mycket pengar, inser jag, på gymkort. Och det var mitt sämsta aha den här veckan. Herregud, vänta, januari, december, januari, februari, mars.
Men gud, det är jättemycket pengar. Mm. Ja, onödigt, men det var mitt sämsta. Mitt bästa är att jag har gjort slag i saken om min dröm att dra till Bali på en lång semester. Men nej, jag har inte bokat det. Men jag har kollat med barnens pappa. De får vara borta 3 veckor. Jag har kollat med min, så här, hur ekonomin ser ut. Jag kommer att kunna. Jag har börjat kolla så här, datum och hej och hå. Så att nu är planen kanske i alla fall 3 veckor liksom, Bali. Wow. Med barnen. Och, ja. Och när man börjar närma sig det. Jag har sagt till min agent att jag kommer att vara borta. Vad tror ni om det? 3 veckors semester. De bara, ja, det är klart du ska ha. Ja. Så att, ja, I'm getting there. Det är mitt bästa. Ja. Mm. Bra. Och så får du längta lite efter det. Mm. Se fram emot. Mm. Ja, mitt sämsta. Jag har faktiskt inget sämsta. Nej, jag har faktiskt inte det. Vilket är jätteskönt. Jag skulle kunna gräva, men jag låter bli. Och mitt bästa är att jag har bestämt mig att varje dag när jag åker buss, vilket jag gör varje dag, att säga hej till busschaufför. Mm. Och jag får... Har du gjort det för? Nu blir man tjej, man jag säger alltid hej till alla. Ja. Men jag har börjat... jag tycker det var bra. Bättre sätt än andra. Jag har börjat med det. Jag har gjort det förr, men jag har haft uppehåll. Men nu gör jag... Och nästa gång så är det hej till oss. Ja, det var mitt bästa. Underbart. Får de säga hej tillbaka? Ja. Ja, de blir jätteglada. Ja, ja. Du var att säga hej. Ja. Fantastiskt. Anna? Ja, Jag är med. Nej, men jag har grävt lite. Varför faktiskt, jag grävde lite. Jag grävde mig fram i öppna dörren till tvättstugan i morse. Jag var, alltså... Det är berg. Mm. Det, är mitt, det här är alltså mitt sämsta jag pratar om nu. Fast det är bra för man ska ju tvätta fulla maskiner. Ja, det är bra. Mm. Ja, det är bra. Ja, ja bra. Mm. Men det är både berg av rent tvättad tvätt och berg av lite sånt blandat. Som är liksom är på väg in där. Mm. Ja, så det kände jag så här, oj, vad jobbigt. Så. Ja. Men det går, det är inte så stort. Det går att göra. Mm. Det är görbart. Och sen började min väninna prata om att hon ska åka till Bali. Och jag har just annonserat där hemma. I am going to Bali. För vi har ju pratat om det förut. Mm. Jag och Anna satt en gång efter promenad för typ några år sedan. Så här, okej, vi blundar 1, 2, 3. Så säger vi bara vad vi helst av allt vill just nu. Ja. Och båda två bara... Bali. Och sen har det liksom inte varit... Och vi har, så här, jag har pratat om det ibland, men det har inte varit läge riktigt. Nej. Och vi har aldrig sagt att vi måste åka tillsammans. Nej. Men det har varit väldigt... Det har jag jobbat på nu. Att, eller jag bara kom fram till, nu åker jag. Så får någon följa med eller inte följa med. Och som det är nu, veckan efter midsommar och 3 veckor fram. Det är jättebra veckor, tror jag. Ja, jag också det. Det är betydligt torrare än när jag var där, tror jag. Ja, du var ju... Det regnar inte, men det är väldigt... Nej, men det är ju regnsäsong. Det blev väldigt hög luftfuktighet och sen kan det komma en liksom splash. Men det var fantastiskt. Ja. Så vad bra. Ja. Mm. Och mina planer där kanske jag har förändrats lite grann. Alltså vad jag vill göra där. Mm. Men ja, det var roligt. Det blir en senare historia. Alltså när jag då läst eller lyssnat på den här boken... Det var ju tungt. Mycket. Även om, som vi sa förut, det är min farmor. Min farmor var gotländska. Och de här naturbeskrivningarna. Det är så mycket vackert när man lyssnar på boken. Och sen vet jag inte hur du läser den. Men det är ju en grund. Det är ju den här misshandelshistorien trots allt. Som Josefin Nilsson råkade ut för. Med skådespelerskan som han heter i boken. Skådespelaren som han heter i boken. Tack! Ja, man vet ju aldrig. Nej, just det. Och då kommer jag ihåg när det var vi i gruppen på en middag. Mm. Och vi var några fler, Hanna. Mm. Det var dina kompisar. Och hur, kommer ni ihåg det? Hur vi pratade runt bordet? Och på något sätt, jag vet inte ens hur vi kom in på det, för det hade så roligt. Så hade nästan varenda kvinna runt bordet råkat ut för psykisk och eller fysisk misshandel någon gång i sitt liv. Mm.
Och jag, det där har inte lämnat mig sedan dess. Jag blev djupt chockad faktiskt. Framgångsrika, vackra, duktiga, underbara kvinnor. Starka. Vi var många. Ja. Och jag har ju också råkat ut för det. Jag menar, och hur vanligt är det? Det är så där chockerande. Jag vet inte vad jag ska säga mer. Jag var bara tvungen att ta upp det nu i samband med den här boken. Mm. Jag läste någonstans att det 2022 så var det 36 000 ungefär anmälningar till polisen om fysiskt våld. Då. Om man då tänker på det du sa med psykiskt våld också, som kan ge jättesvår PTSD. Som liksom, för att man blir förtryckt, människan är avundsjuk, man isoleras och allt det här. Så måste ju siffran vara... Alltså, ännu mycket högre. Mörkertalet. Man kan naturligtvis anmäla det också, men det är svårare att bevisa kanske. Ja, det. Alltså, varför minskar det inte? Vad är problemet? Ja, just det, hon beskriver här i boken också hur Josse har den här liksom starka liksom lyskraften. Ljuset. Hon blir ihop med den här också jättekarismatiska person som liksom i hemlighet också trycker ner. Alltså det är det där jag inte fattar. Att din, och så säger fruktansvärda saker och sen kommer in i rummet med andra och bara det här är min och vi är så kära. Det är det där. Vad är det? Den här psykopat-människan och kontrollen. Jag kan bara tänka, jag är emot all typ av våld. Jag tycker våld är fruktansvärt. Jag tycker viss våld är det. Nej, men jag menar att jag är väldigt känslig för våld. Jag tycker det är fruktansvärt att titta på även på filmer och sånt. Det går inte. Jag håller med. Nej. Och så tänker jag så här, när har jag då kommit som närmast att kunna bli en förövare? Alltså när man har blivit arg eller ledsen eller förtvivlad när orden tar slut. Mm. Det är inte så att jag slåss då, absolut inte. Men jag kan känna att impulsen kan finnas. För att jag kan inte göra mig förstådd. Jag blir galen, jag når inte fram. Det är så mycket smärta här inne som jag inte kan förmedla, som jag vill nå fram till dig med. Mm. Så jag tänkte bara för att försöka förstå mekanismen. Om man inte är psykopat eller narcissist eller en sinnessjuk person. Så landar jag så mycket i att jag tänker att det är ens egen obearbetade skit som man tillåter sig att projicera på en annan person. Exakt. Och att när det händer så är det ju inte bara det. Alltså kompensationsbeteendet är ju megabautiskt. Och när jag gjorde fel, tänk om jag hade slagit till dig här. Jag hade ju liksom ägnat ett år åt att få dig tycka om mig och säga förlåt, det var inte meningen. Alltså. Sen så hur den gränsen skiftas att förlåten blir färre och slagen blir fler. Förlåt, jag hoppade in i dig. Men jag tänkte med att det där, precis det som du säger tror jag. Så här dåligt mår jag. Ja, så här dåligt vill jag du ska må. Nu är det du din jävla fitta som han väser. För jag står inte ut med att känna så här mer. Så jag måste få dig att känna det. Och då slår jag dig. Eller talar om för dig vilken du ser ut som en hora. Och varför tystnar kvinnorna då? Jag var i en sån här relation som påverkade mig oerhört mycket. I 1,5 år när jag var 20 så träffade jag honom. Och jag var 21,5 när jag lyckades bryta mig loss. Och jag har pratat om det här i Stjärnorna på slottet. Så det finns att titta på. Så där behöver jag inte gå in på jättemycket. Men en av orsakerna, om jag ska gå till mig själv. Varför jag inte bröt mig loss. Som jag faktiskt har tänkt på mycket. Som jag inte tycker man pratar så mycket om. Det är att jag är en sån himla duktig flicka. Och jag ville inte visa att jag hade misslyckats. Att jag som ansågs stark, framåt, cool, duktig, hade liksom gått in i och blivit så lurad som jag blev av hans de första approacherna. Att jag var en sån som inte hade lyssnat på varningsklockorna. Så jag bara såhär, jag ska inte ge upp, det kommer bli bra, jag ska inte. Jag bara fortsatte och fortsatte tills han hade psykat ner mig fullständigt. Och jag kommer ihåg att jag låg i hallen efter 1 år ungefär och bara letade efter mig själv på golvet och tänkte jag är bara bitar, jag hittar inte mig själv, jag kan inte sätta ihop mig själv. Och sen lyckades jag bryta mig loss ur det här och han vad hände för att du skulle lyckas med det? Att jag äntligen kunde berätta för någon exakt hur illa var, för han hade ju isolerat mig så som vi hör att även
den här skådespelaren gör med henne. Hon börjar leva ett liv där hon josar i boken. Hon åker bara hem till honom och sen åker hon tillbaka. Så hon lever ju ett liv i hans värld på något sätt. Att bryta den isoleringen och börja prata med människor och börja reach out till de här väninnorna som jag hade liksom, som han sa var horor, som jag då inte längre umgicks med. Och att då vad ska man säga, berättade för min mamma faktiskt. Att bryta hemligheter. Ja, att bryta hemligheter. Och då sa hon till mig så här, jag finns här. Hon gjorde inte som hon brukar, för hon är en väldigt passionerad mamma. Den jävel! Utan hon bara, okej. Okay. Jag bara, du får inte tycka illa om honom. Du får inte. Så som alla offer gör. Du får inte tycka illa om honom, för han är egentligen... Hon bara, nej. Hon hatade ju honom egentligen. Hon skulle ju kunna döda honom. Men så det, att bryta, att börja prata med andra människor så att man inte är duktig. Så om någon tittar på det här, vad skulle du säga till henne då? Prata med någon. Det skulle jag säga. Eller ring till Kvinna till Kvinna, alla de här kvinnojouren. Ring och prata med någon, för man är ju inte ensam om att ha varit med om det här. Nej, det är ju det. Vi har många. Alla erfarenheter. Och den här psykiska misshandeln gör ju också att delar av hjärnan kan dö på riktigt. Det sprutar ut kortisol när någon talar om för dig att du är en hora, att du är ful, att du är äcklig. Vad sa du? Alltså de här, du tycker att du är något, vad det nu är. Så att det är faktiskt dödligt på ett sätt, kan man säga. Så att stressnivåerna är livsfarliga för en person som blir nerpsykad. Jag vet inte, har någon av er andra någon erfarenhet eller någon väninna eller någonting som man... Gud, ja. Också just det här att det kom att jag levde med någon, det här var ju länge sedan, inte, verkligen inte mina barns pappa utan tidigare. Men just så att jag vet att jag liksom visste inte hur jag skulle, den här känslan av att undra hur jag får må ikväll. Alltså jag vet att jag gick upp liksom så här, och skulle liksom undra vad han är på för humör. När man har nått dit att så här, mitt mående handlar liksom inte om mig längre. Utan det handlar om vad han är för state of mind. Mm. Och det har man ju varit med, då menar jag, den dansen har man ju varit med och dansat själv. Mm. Och liksom, det här var en person som var väldigt svartsjuk på att, ja. Jag har också varit en sån, tagit, eller alltså, som har haft mitt liv och... Men helt plötsligt tyckte han liksom att jag skulle sluta vara med i vissa band, för det var idioter. Och hur snabbt det kan gå, för att man tycker att man är väldigt stark, till att så här, ja, det är nog jag, eller det är jag. Men varför alltså, går det så snabbt? Varför gör det? Jag vet varför inte. Varför är vi kvinnor för, så snabba på att ta till? Men kanske också för att så det där du är inne på, att man skäms över att det skulle... Det finns någon skam, och så kanske att man på något vis tänker att... Nej, jag tänker så här, förövaren leker ju ofta en lek med en. Ja, du tror att du är något. Ja. Tror du att du är något? Nej, jag tror inte att jag är något. För man vet att om man säger att man tror att man är något, då är man någonting dåligt. Mm. Så skulle man svara det blir det dåligt. Men när man säger att man inte tror att man är något... Alltså man, vad man än gör. Ja, precis. Det är Anna, tror jag. Att de överraskar en, så att det blir kortslutning i hjärnan. Så allt handlar om att klara den här kvällen. Mm. Inte... Gud, vad borde jag egentligen göra med mitt liv? Exakt. Jag borde planera att lämna den här personen. Mm. Men tror ni inte också att det är ju... Alltså vi kvinnor, vi är präglade i att ställa oss som nummer två. Mm. Alltså, men om mannen säger, men jag behöver det här, så du får vänta med det du behöver. Och att om... Jag vet, jag träffade en man en gång och han sa, det var ju väldigt många år sedan, men han sa, jag längtar bara efter att träffa någon som förstår mig. Och jag bara... Du vet, det var så här. Men jag förstår dig. Här är jag. Och det handlar ju om att... Vi präglade på något sätt att ställa upp på att vara den som förstår. Om han bara inser hur vacker och bra han egentligen är. Då får jag det jag behöver. Det är någonting där, är någonting. Ett arv som vi förädlar. Liksom, eller nu kanske, nu börjar vi förstå att det ska inte förädlas, det ska lämnas. Och att vi är värda lika mycket. Men vi har någon sån där, jag har en väninna som blev tillsammans med en man, hon blev väldigt kär. Han tyckte det var jättejobbigt att hon tjänade mer än vad han gjorde. Mm. Och då valde hon bad om att få gå ner i lön. För att han... skulle må bättre då.
Perfekt. Och det är så tydligt. Och ganska vanligt, tror jag. Att det blir bråk om kvinnor. Ja, det blir en obalans på fel. Och att man då som kvinna går med på det istället för att säga, men då får du öka din lön. Alltså, Lottie, du har ju döttrar. Ja. Är det för vi är lite äldre än vad de är. Marginellt äldre än vad de är. Men kan du se att det är någon skillnad i beteendet? Om du tänker generation, alltså just de som, eller som, generationen. Nej, men det som Kajsa beskrev nu, att vilja ge, att vilja hjälpa, liksom allt det där. Jag tror att det är en generationsfråga lite. Att de har en annan inställning, en annan... Det tror jag absolut. Men jag hör ju också om liksom väninnor som hamnar i situationer. Och då är det liksom tillbaka till någon sorts... det är samma mekanismer. Ja. Och jag pluggade ju i Umeå ekonomisk familjerätt förra året. Och för liksom, hur länge sedan jag pluggade till jurist. Men nu byggde jag på. Och då kom jag i kontakt med ekonomiskt våld. Ja. Som jag inte hade liksom... Det begreppet hade jag inte riktigt... Ja, sett eller lyssnat så mycket på. Och då var det en massa olika fall som vi studerade. Och hur många som sitter fast i relationer, det är liksom ytterligare en extra pålaga förutom allt annat förskräckligt. Mm. Men att de, det kan ju vara att de har någon har tagit lån i deras namn, att de sitter liksom fast ekonomiskt. Mm. Eller att, som jag läste in en ljudbok nu, en självbiografisk av en kvinna som har varit 30 år i en relation med en psykopat. Och han fick henne redan från början att sätta in sin lön på hans konto direkt. Så fort den kom. Och så gjorde hon i alla år. Tills hon blev befordrad och inte berättade det för honom. Och de 2000 extra som hon tjänade när hon hade gått upp i lön, de började hon sätta undan som en buffert. Och kunde till slut lämna honom. För ekonomin är så viktig. Som du är inne på. Nej, men jag tycker det. Jag blev väldigt förvånad över till exempel om man vill skilja sig och det är liksom en tvist om det och den andra inte vill. Att det är jättesvårt att veta vart man ska vända sig. Mm. Och vårt samhälle har inte riktigt skyddsnätet för de här liksom resurserna som behöver sättas in i sådana liksom enskilda fall. Utan då är det jätteofta frivilligorganisationerna som hjälper till. Men är det är ganska, också... jag blev faktiskt väldigt förvånad över det. Och jag är beklämd. För att 2024 så tänker man ändå att vi borde ha kommit längre. Men jag tycker att de här unga kvinnorna, döttrarna, är väldigt... Det pratas mycket. Jag tycker de har koll på ett annat, eller inte på ett annat sätt, men de har koll. Vad är det att man pratar om? Ja, det gjorde ju inte vi. Nej. Och sen så den här boomerangrörelsen. Jag körde något av mina barn till skolan för flera år sedan. Och så kommer en kvinna, det var på hösten ganska sent, så det var kallt ute, i tofflor och en morgonrock, och bara springer efter bilen och säger, släpp in mig, släpp in mig. Och jag tänkte först, gud, är det någon galning? Och sen ser jag att hon har ett desperat blick, så att jag tog in henne i bilen och bara, kör. Då var hon jätterädd för sin man. Wow. Så att jag gömde henne hela den dagen, och vi ringde polisen och kvinnojouren och allting. Men det var just det här ekonomiska våldet. Hon sa att han kommer sätta dit mig. Han har gjort saker som han inte ska. Och allt står på mig. Så att alla de här... Hon fick en respit liksom. Hon fick ett andhål och hon gjorde en polisanmälan efter mycket om och men. Men hon tog tillbaka den sen. Och det ska man, och det är tydligen väldigt vanligt. Väldigt vanligt. Att de går tillbaka på både och. När det gäller fysisk misshandel. I bästa fall så överlever man, som min moster som jobbat på kvinnojouren. Så vi ringde och pratade med henne hela dagen. Ja, nej, det är... Men Men skål för alla som jobbar på kvinnojour. Ja, det är skål. Ja. Skål. Ja. Skål. Du blir ett otroligt skål. Tack. Ja. Mm. Skål. Skål. Men många har ju ändå fått ta del av deras fantastiska artisteri. Musik. Alltså de är ju... Texterna. Ja. Och det finns ju jättemycket med i boken som är... Texterna. Ja, texterna och hur de berättar hur den här... Se mig för den jag är. Älska mig för den jag är. Hur den kommer till. Och hur den kommer till och hur det här glaset spricker. Ja, just det. Var helt klart. Låten är klar. Och att texten vet. Är klar där. Texten är klar. Ja. Så var det. Där och då vet hon. Ja. Att det här... Det var väldigt så andligt på... Och även när de beskriver sina shower, hur saker och ting blir. Benny är inkopplad, men de har ingen liksom final. Men så här, två dagar innan. Jag älskar att få de här liksom historierna bakom hur hittar
lättare bli till. Även när jag mötte Lasse, som när man första gången man hörde, så bara, vad handlar om egentligen? Så nu får man hela backstoryn till vad den faktiskt betyder. Så jag menar, bara därför ska man läsa boken, tycker jag. För det här är liksom, det här är svensk musik. Historia. Ah, vad sa du? Nej, men ännu bättre att lyssna, för hennes röst är så magnifik. Den är väldigt fin. Och det som berörde mig med den berättelsen, eller som jag tänkte också på med systerskap. Vi pratar ju mycket om det här. Vilka kvinnor, vilka håller man ihop med och vad händer? Förutom värdegrunder och allt det där. Så tänker jag på Marie i sin relation. Sen hade hon andra problem som var ganska stora. Men hennes ego spelade aldrig en roll, som jag kan utläsa i den här boken. Det fanns inget ego i det. Utan det kan bli egocentriskt för att man mår dåligt. Det vet man ju själv när man mår dåligt. Då kan man ju bli totalt självupptagen. Men det är en annan sak. Att egot inte behöver matas. Utan hon ville ge. Hon var en givare. Vilket jag, men också att de, jag tycker också om att de beskriver det här. Det man önskar att de kanske hade haft mer av i livet. Tänker jag. För att de gjorde ju liksom shower och det blev succéer. Och så beskriver de hur det sen gick åt käpprätt och de satsade och förlorade alla pengar för att de trodde att nu är det klart, nu kommer vi att bli succé, nu kommer det bli succé igen, och så blir de sågade och det kommer inga människor, men så hittar de igen nya vägar liksom. Men det man tycker då är sorgligt att det gör de inte riktigt i livet. Nej. Där blir det mera, där kan de inte riktigt lita på att det ska vända, eller de lyckas, alltså att det vi pratar om, att man behöver ju liksom även där andra människor som liksom lyfter upp en, som inte fortsätter i... Nu vet vi ju, alltså det här är ju Maries beskrivning. Och jag funderade på när jag lyssnade om Josefin själv hade skrivit boken, om den skulle ha varit men lite ljusare. För hon genomgripande är ju att hon beskrivs som ett sånt starkt ljus. Och att män ville... drogs till ljuset och ville förgöra det. Det var, och bad de också att ta ner lite och bara inte, rör inte på er så mycket. Nej. Lugna ner er på olika spelningar. Mm. Men samtidigt så beskriver hon när hon träffar sin man, Marie. Han kommer in och bara är liksom... Där är han. The one and only liksom. Super... Det är också så, det är romantiskt, den här boken också. Ja, det är ju det. Ja. Fast samtidigt så förstår man ju att det inte räcker. Kärleken räcker ju liksom inte. Det räcker varken med show, som hon älskar, musik, som hon älskar, syster och familj och en man. Och hennes liksom mående är ju ändå... Men jag tycker att de visar det är så sant, förlåt, det är så sant det säger. Ja. Det är som att inte, men jag tycker också att det får en förklaring, för att det är ju, eller jag vet inte om du får förklara, men hon förklarar med liksom att de har vuxit upp med, haft en jobbig uppväxt och som påminner lite om hennes liv också. Alltså det arvet liksom. Jag vet inte om det går i arv, men de pratar ju faktiskt om det här, att de inte heller fick barn, någon av dem. Och att man skulle stoppa liksom, att det inte skulle gå vidare. Och det resonerar hon kring själv. Det var ju fysiskt också jobbigt. Det var ju mycket operationer och mycket skador och förslitna knän och allt vad det var. Men samtidigt, alltså jag hade faktiskt svårt. Jag är ju alltså, mina barn nästan skrattar åt mig, och mina systrar kanske också, jag vet inte. För att jag har alltid haft, och jag är väldigt tacksam för det, förmågan att flippa. En motgång. Men. Å andra sidan. Och så jag ser någonting bra. Eller jag ser en utmaning. Eller jag ser att okej, nu ska jag mäta min kraft här. Och jag ser okej, men då går jag den vägen istället. Och det här är ju i alla fall en kvinna, det vill säga Marie, som inte överhuvudtaget tycks ha den förmågan. Och inte som hon delar i boken i alla fall. Nej, verkligen inte. Det är liksom inte. Hon talar om att det finns ljuspunkter, men de verkar inte liksom... Jag tänkte, är det inte också lite så här, jag upplevde den som ganska klaustrofobisk. Det är fantastiskt vackert med det här systerskapet som de har. Och vi kan ju omöjligt veta hur det egentligen var. Men man kan få en känsla och man kan gissa. Och jag tänker att det som börjar som en enorm styrka, att vara systrar och ha, det händer jobbiga saker och man hjälper varandra. Och egentligen till slut så kanske de hade behövt komma bort från ön. Hitta andra som kunde hjälpa dem. Släppa in mer människor och inte vara så symbiotiska. Eller att någon hade
bänt sig in där hos dem och kanske fått dem att hitta det här meningen. When you lose, don't lose the lesson. Att hela tiden... men man vet ju inte. Det är så lätt att säga. Liksom, men jag får också en känsla av att jag hade önskat att de hade fått mer hjälp utifrån. Ja. Att den hade lyckats komma in. Men det är svårt när man... Lust på något sätt. Fast de fick ju ganska... Alltså hon låg länge på sjukhus och det känns som de hade ju jättefina... De här tjejerna som var med i Einbost, alltså de hade ju de hade ganska många runt sig ändå. Så att ibland kanske bara inte går ändå. Alltså jag tycker ändå att hon beskrev liksom väldigt mycket att det fanns ändå många runt. Och jag tyckte det var imponerande av att det var mörkt och det var tungt. Men det var liksom, de gjorde en show igen. På igen. Och det imponerade sig. Ja, igen. Djupaste dagarna. Så gav de sig inte och upp igen. Och där kanske de hade hjälpt varandra att dra... Liksom, sen tänker jag men har man en depression, en diagnos som är att man är depressiv, då tänker jag att är det också medicinering som behövs. Och rätt medicin är svårt att hitta ibland för... Jag tyckte att den var tung, men jag upplever att, eller som jag minns det, så fick, alltså Marie i alla fall, både hjälp från sjukvården och medicinering och gått i terapi. Och då, det är väldigt så här, alltså man blir väldigt tung. Jag tyckte att jag blev väldigt ledsen för hennes skull också, att känna att hon hela tiden har så lite hopp trots att hon faktiskt får den hjälp som finns att få. Men även där var hon ju bara för, hon beskrev med patienterna, så var det också bara ge. Hon gav ju till dem. Liksom. Eller hur? Det kanske var hon som var det största ljuset. Ja. För mig, den är blytung boken, men för mig förmedlar den så mycket hopp och ljus och saga. Och jag fick liksom lust att lyssna på musik och lyssna på Einbusk och kolla på deras shower på tv. Så jag fick... Och jag känner helt tvärtom. Nu känner jag så här att nu vill jag sätta på deras musik för att spola bort. Liksom. Alltså, jag hör vad du säger, men jag gick in så djupt i det här att hon har ingen reds... Alltså hon känns som att hon är helt hjälplös inför... Men det svåra, alltså det här... Alltså man tänker att det som har format hennes uppväxt och... Eller formats... Att hon har formats av sin uppväxt. Hon beskriver ju mycket i sin relation med sin mamma till exempel. Och mammans och pappans relation och hur det var i hemmet och hur hon fick... Att mamman också var... Alltså hennes mamma ville begå självmord och att hon förhindrade det och la in henne på... på sjukhus och fick det att hända och att det gav henne så mycket skam. Så att även när hon ger och hjälper och liksom går utanför sin egen, så får hon skam av det och skuld av det. Och det känns ju oerhört tungt att bära. Det här får mig att tänka på att det här med skuld och skam, det är någonting man behöver prata mer om. Verkligen. För jag har en väninna, hon är terapeut. Hon och hennes nätverk, de träffas en gång i månaden och har skamlunch. Men snälla, det är skitbra! Kan vi inte bara säga något till mitt skäms för just det liksom, som ligger här? Ja, men för det är så bra. De träffas och pratar om skam och vad det har betytt för dem och vad det betyder och hur man hålls tillbaka. Vi börjar prata om skam. Ja. Skam. Jag kan få så här ibland, fast jag har gått igenom det 100 miljoner gånger. Saker som jag gjorde när jag var liten. När jag ljög eller gjorde någonting som var fel och kan få skamsköljningar, som till exempel jag åkte tåg till Norrland och då åkte man nattåg, åkte själv, jag var kanske 6 år, så var det 2 jättetrevliga damer i min kupé, men de var kompisar och jag försökte prata med dem, för jag trodde att jag var gammal redan när jag var liten. Så att jag började prata, men till slut sa de till mig så här: du, kan du vara lite tyst, vi har inte träffats på så länge. Och jag fick så här, en skamsköljning. Och sen så när jag kom fram så kunde jag inte hantera känslan av att jag hade gjort fel. Nej. Och kunde inte ta tillsägelsen. Så jag ljög och sa att de där tanterna i min kupé var så elaka mot mig. Och den där lögnen, jag vet inte varför den har fastnat. Det är överlevnad. Jag kan få upp den ibland fortfarande, fast jag har berättat om den flera gånger. Och så här, åh gud vad dumt gjort. Alltså, av dem? De var ju faktiskt snälla. De sa, vi pratar med dem en stund. Men nu måste vi prata med Men kan ditt vuxna jag se det? Att de var snälla. Det var lilla barnet som kände skuld. Ja, det var barnet som var kränkt, liksom. Tillplattat. Ah. Och sen att jag byggde vidare på den lögnen. Så att den tog aldrig slut. Nej. Men hur det sätter sig. Som du säger, att fortfarande så...
sjuk. Mm. Och det är just det att det sätter sig liksom. Att det är så ont när man har gjort fel. Ja. Och där har ju någonting grott som har fortsatt växa och som man har fått jobba jävligt hårt med. Det tänkte jag faktiskt nu så här, när man börjar vara singel och ska träffa nya människor. Mm. Jag inser att det som liksom identifierar människor för mig, det är egentligen hur de klarar av att hantera skuld och skam. Mm. För att klarar man det, då är det ju lugnt. För vi gör alla saker vi skäms för och känner skuld för. Men klarar man inte utan skjuter bort det på någon annan. Eller liksom ska skylla ifrån sig. Eller förklara varför man gjorde som man gjorde. För att liksom bli av med den här skulden. Istället för att bara så här, händer det där i dig för att jag gjorde så? Låt oss prata. Det är där. Hur människor klarar av skuld och skam. Nu, det är nu hinner som... vi inte prata så mycket om skam. Vi får ha ett avsnitt bara om skuld och skam. Ja, det finns många. Världslitteraturen är full av det. Som till och med tittarna. Kan inte jag få spela upp för er, apropå Amos. Jag har ju lyssnat jättemycket på Amos. De har betytt supermycket. Och liksom, jag tycker Josefin sjungit som alltså, en sån här som sjunger från det är bara själen. Jag tror att vi har känt igen oss lite så här också. Man har varit systrar och de kommer också från liksom landet och det finns en folkton i det hela. Men det finns en sketch som de har gjort som är så himla rolig. Vilken är din favoritlåt av deras? Har du nej, men jag har jättemånga. Men okay, jag har verkligen jättemånga. Deras så här, jag har ju varit och sett deras shower också live. Mm. Fast jag var jätteung, men jag bara minisera. Såg du det? Den såg jag inte. Nej. Men också för att så här, jag gillar att det här var kombinationen av deras liksom svärta och humorn och allt det här som de alltid haft med. Och det finns en sketch som är så himla rolig tycker jag och som jag har fått alldeles för lite uppmärksamhet. Ja. Vad roligt. Det skulle vara så kul att spela för er. Ja. Den heter Dammiddag. Hanna, jag tänkte att du skulle spela upp sketchen. Nej. Du kommer på alla rollerna. Nej, jag bara börjar ge roller så här. Du är den. Ja. Nej, jag tänkte det finns... Du blir förvånad. Nej, inte alls. Om alla känner att vi har pratat klart om boken. Ska jag spela upp den? Ja, det tycker jag. Ja, men vi kanske bara ska säga. Ja. Du som inte mår bra. Och du som inte får det du behöver i din relation. Och kanske ännu värre. Prata med någon. Titta in i kameran. Verkligen. Och kvinnojourerna finns överallt. Alltså jag samarbetar med Lidingös kvinnojour till exempel. Jag visste inte ens att det fanns på Lidingö. Och att dessutom Lidingö ligger toppen. Ja. Och det är också för just det här väldigt många... Toppen av statistiken. För många sitter... Alltså, för att man är fast. Vågar inte, för man klarar inte av att flytta. Eller barnen går i skolan. Det blir liksom massa saker. Så att... Det är inte liksom någonting som man återigen skam, men inget att skämmas för, men ta hjälp, prata, sök hjälp. Bekämpa skammen och skulden. Bryt hemligheten. Bryt hemligheten. Nu så. Nu. Okej. Jag har inte sett det här. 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 Jag har
Det är så här vi låter innan vi börjar. Det är faktiskt. Ja. Jag tar också filé, vevstekt och så potatiska. Det är med mycket gradin. Jag med!